Hallå där alla fotbollsälskare! Och välkomna till Premier League-studion. Wilhelm Nilsson här tillsammans med Simon Lind. Välkommen Simon! Ja men tack så mycket, trevligt! Vi är på plats i Southampton och bakom oss har vi ju faktiskt Engelska kanalen med franska fastlandet bakom oss. Hur trevligt kan inte det bli? Ni sitter där hemma och tänker, vad fasen har de begett sig till England? Vi får nog medge där att så exotiskt är det inte, utan vi befinner oss faktiskt på Örby Ängar. Men det är väl rätt trevligt det också, Simon? Ja, men det tycker vi. Det är väl egentligen bara regnet som fattas. Men jag har ju fått höra från vår kära producent att det är ju ett varmt dopp vi ska få testa senare också. Jag tycker det är väldigt trevligt att hoppa i det lilla ploret som finns bakom oss och känna att sommaren ändå är här i mitten av juli. Och mitten av juli, det är ändå en knapp månad till Premier League-start. Och hur är känslan inför det, Simon? Ja, men känslan är väl ändå helt okej. Det har varit ganska så många fina värvningar och jag kan nästan tycka att det är där vi börjar. Nummer 10. Då har vi valt att förmedla in Jack Cork. Härlig rutinerad Premier League-spelare som gjorde många år i Swansea i Wales. Men kommer nu tillbaka till kära Burnley. Där man spelade för några år sedan också. Och varför vi tar med den här värvningen är ju inte bara för att han är riktigt bra. Nyttig mittfältare, jobbar stenhårt, lite kanté-roll. Men det är också för att han gick gratis. Så att det är en kanonvärvning. Kan faktiskt hjälpa Burnley till att klara även detta året. Nummer 9. Ja, då fick jag ju faktiskt säga hej då till kära Kyle Walker. Som stack till Manchester City nu för blott 50 miljoner pund. Det blir alltså den dyraste backen genom tiderna. Varför det är en bra värvning för Citys del? Jo, det är ju för att man faktiskt blir av med Pablo Zabaleta på högerbacksrollen. Som inte kanske har samma speed i äldre dag. Kommer det en nyttig lirare under hela säsongens gång här. Nummer 8. Då kör vi fortsatt på backpositionerna och då är det Michael Keane, före detta Burnley, som nu gick till Everton för 30 miljoner pund. En ung, lovande mittback som verkligen kommer få framfötterna hos Everton, The Blues. Det tror jag i alla fall. Nummer 7, då är det en målvakt, engelsk sådan, som var med i U21 senast i England. Och då är det Jordan Pickford som gick från Sunderland som åkte ur nu precis. Till än en gång då Everton för 25 miljoner pund. En nyttig målvakt här nu när man har haft en gammal Tim Howard i ett par år. Kan bli riktigt bra. Nummer 6, ja då är det en svensk hjälte. Inte Zlatan denna gången utan då är det Victor Nilsson Lindelöf. Från Benfica som gick för 35 miljoner pund. Den är ju bra, kommer vara väldigt viktig, men vi kan ju faktiskt diskutera United lite senare i programmet och då är det ju det här med Chris Smalling-frågan, att vara eller icke vara i klubben. Kommer Lindelöf kunna ta hans position helt 100%? Ja, lär vi få se. Nummer 5, många hade nog rankat den här värvningen högre, men jag vill nu lägga den i mitten. Och det är det belgaren, det är Romelu Lukaku som än en gång nu lämnar en engelsk klubb. Först Chelsea, sen Everton efter ett par år. Nu blir det till slut Man United för ynka 75 miljoner pund. Alltså var de pengarna finns, ja, det undrar jag ibland alltså. Det är mycket pengar för en lirare som kanske inte är lika bra som Zlatan Ibrahimovic. Men han har rutinen. Gjort många baljor i Everton. Kanske inte gjort jättemånga mål mot toppkonkurrenterna. Men nu kommer han ha chansen till det. Nummer 4. Ja, då är den Bernardo Silva från Monaco. Den nya David Silva kanske. Som kommer bli väldigt, väldigt duktig och nyttig för Manchester Citys del. Kommer antagligen ta en viktig ytter mittfältsroll. Kanske offensiv, om vi kör 4-2-3-1 så kommer han ju hålla den offensiva linan där. Har ju en magisk fot, så han kommer nog stå för många assister till Aguero.
Han köpte dem för ynka 40 miljoner pund. Ett ganska billigt värde till dagens valuta. Nummer tre. Än en gång en spelare som kanske framförallt min granne kommer att värdera högst på listan. Och då är det Alexander Lacazette. Arsenals mycket fina värvning får jag lov att säga. Nästan som man blir lite avundsjuk. Nej, vi har ju Harry Kane. Lacazette köpte man för 60 miljoner pund. Så för första gången så öppnar Wenger plånboken på ett ordentligt sätt. Och då rår man hem en sån här fin värvning. Kommer att bli väldigt bra i den här rollen. Och stackars Giroud kommer nog, han kommer ha det tufft. Nummer två, kanske inte lika högt värderad spelare, men kommer att bli väldigt nyttig för stackars lilla Bournemouth som har skrällt ordentligt. Och då är det faktiskt Asmir Begovic, Chelseas andra keeper som har varit extremt fin, framförallt i Stoke-tiden, men även när han har fått spela i Chelsea. Nu gick han för en osynlig prislapp till Bournemouth inför den här säsongen. Och det kommer vara viktigt när man har haft ett riktigt målvaktssål i Buruk som har släppt in väldigt många baljor under hela förra säsongen. Det kommer inte Begovic köra. Den bästa värvningen, det är faktiskt en Bournemouth-värvning det också. En Premier League-rutinerad lirare som framförallt gjorde många mål i Tottenham men faktiskt gjorde 15 baljor förra säsongen. Han gick gratis från Sunderland. Det är Jermaine Defoe vi pratar om. Som sagt, en gratis spelare. Han är 34 år gammal men rutinen kommer att slå ordentligt här. Riktigt fin värvning för ett litet lag som Bournemouth. Din tur, Wille. Jag måste hålla med Simon. Vilka värvningar och vilken lista, Simon. Jag tänkte köra lite variation. Jag vill inte ha samma lista som Simon kör, för det blir inte jätteroligt för er lyssnare och tittare. Så istället så har inte jag varit lika flitig och lagt 1-10, men jag kommer ändå ha 10 värvningar på listan. Och kanske någon som ändå Simon haft med, men ändå kanske bedömer annorlunda. Vi får se. Men vi börjar på en spelare som jag tyckte var märkligt Simon inte tog med. Men det spelar ingen roll, för Simon hade många fantastiska spelare med på sin lista, så alla kan ju inte komma med på listan. Och det är David Klaassen som är klar för Everton från holländska Ajax. Och den värvningen, den har man rutt i land väldigt bra uppe i Liverpool. Och jag tror han kommer vara väldigt nyttig både i offensiven och ute på kanten för Everton, men med sin speed och sin teknik. Vi har även en Wayne Rooney som också har landat i Everton från Man United. Han är tillbaka i sin riktiga moderklubb och vi tror att han ändå kan få tillbaka den här Wayne Rooney-känslan som han har haft tidigare. Jag tror att han vill hem och att han behöver en liten nytändning för att visa att han fortfarande än idag håller. Vi fortsätter i Liverpool, men i konkurrenten Liverpool FC. Och de har rutt i land Mohamed Salah från Roma. Också en nyttig yttermittfältare som kan bidra offensivt. En liten David Klaassen typ, fast än mer offensiv. Jag tror det kan bli väldigt bra för Klopps lag här. Dessutom fortsätter vi även på yttermittfältsrollen. Och där har vi Vicente Ibarra, nyttig spelare från Sevilla, som Leicester har rutt i land. Och det känns som att det är en spelare som absolut kan passa in i Leicesters spelsystem. För att variera lite till så har jag faktiskt valt ut en Newcastle-spelare. För detta Chelsea, Christian Atsu. Som också är lite den typen, kan användas både centralt men oftast ute på kanten. Jag tror det kan vara bra för Newcastle att få in den här typen av spelaren. Vi hoppar över och tar istället en inomittfältare. Där vi faktiskt har Darren Fletcher som kan bidra för West Brom. Lite rutin och, eller jag menar att han lämnade West Brom ska jag säga, till Stoke. Där han bidrar nu med sin rutin och där han faktiskt kommit upp ett par snäpp för säsongen i West Brom när han var United sist. Så att vi får se vad som händer där.
Jag är även lite imponerad av Antonio Rüdiger som kommer från Roma. Och han kom in i Chelsea nu och kan vara en riktigt bra ersättare för John Terry. Dock att John Terry har hamnat lite på sniskan på bänken den senaste tiden och fick lämna laget här nu. Så kan det väl ändå bli en bra John Terry ersättare som kommer direkt istället gå in i laget direkt, så att säga. Det blir många direkt, men så är det. Vi hoppar direkt över till Bournemouth. Också lite Chelsea. Försvarare, ytterförsvarare, en liten wingback. Nathan Ake pratar jag definitivt om. En spelare som är väldigt ung, men som redan dragit på sig mycket erfarenhet från Premier League-spel. Och jag tror han kan vara väldigt nyttig för Bournemouth. Hur många värvningar är uppe i? 8 va? Ja. Något sånt där. Och bara för att ta någon annan annorlunda så kan vi faktiskt hoppa till en Tom Cleverley. Som jag absolut tycker har gått ner sig lite. Det har varit något sån här i Everton, men ja, tappat lite grann. Men jag tror att han skulle kunna vara väldigt nyttig i Watford nu när han kommer in där. Så vi får väl se. Kanske en besvikelse, men kanske en succé. Det återstår att se. Till sist så får jag väl ändå ta en spelare som Simon redan nämnt. Men jag tar hon som absolut hetast. Och det snackar vi definitivt om. Belgaren Romelu Lukaku. Han är klar för Man United och jag tror absolut han kan smälla in några baljor om inte än vinna skytteligan. Så det har han ju bevisat. Så att vi kör på det spåret och sätter honom som etta. Nu vidare till lite europeisk fotboll. Fast vi stannar såklart fortfarande i Premier League. Vi tänkte snacka lite om hur går det för Premier League-lagen i Europaspelet den här säsongen. Simon, du tar ordet först. Ja du, tack Ville. Då kör vi igång Europaspelet och England som inte kanske riktigt har klaffat ihop de senaste åren. Men jag anser nu när man har 5 chanser på sig så har man ju lite större möjligheter. Vi börjar med fjolårssegrarna Chelsea som är det senaste laget att klämma in det sista i Englands del i Champions League. Och de vann ju på 2000-talet, ett sent 2000-tal sist, mot Bayern München. Och då var det ju härliga Didier Drogba som satte avgörandet där. Men den chansen lär ju inte varken han eller Chelsea få den här säsongen. Men jag tror de kan faktiskt nå en semifinalplats, en topp 4. Så bra är man idag. De andra lagen, vi börjar med Citys chanser kontra Tottenham som blev 2-3 i ligan. Då anser jag att City faktiskt har större chanser för man har en bredare trupp. Och man har fått behålla stora delar av sin gamla trupp från förra året, likaså Tottenham självklart. Men bredden kommer att spela stor roll här. Och framförallt så är det ju Wembley-spöket för Tottenhams del som måste ta ett slut. Båda två kommer nog gå vidare från gruppen här. Men City, ja, jag vill nog ändå säga att de kan nå en kvartsfinalplats här. Tottenham, de får vara nöjda om man går vidare från gruppspelet. Vilket jag ändå tror att de kommer göra med rätt lottning. Och då kan det bli en åttondel. Manchester United och Liverpool, som också har platser här, kommer ju också ha en stor möjlighet att gå vidare från gruppspelen här. Men än en gång, lottningarna kommer att spela extremt stor roll här. Framförallt för Liverpools del, som jag tror kommer att vara tuffare. Men jag vill ändå säga att alla 5 lagen har en vettig möjlighet att gå vidare från sina gruppspel här. Och då blir det nu åttondelsfinal, eller möjligtvis kvartsfinal, även här. Europa League däremot, då är det Arsenal och det är Everton som får möjligheten att sätta Englands prägel på 100%-igt spår här. Och framförallt Arsenal har ju den stora favoritskapen här, tycker jag. Man har en bred trupp, ett marknadsvärde i truppen som är sky mycket högre än ja, nästan alla konkurrenter. Man har gjort fin värvning i Lacazette och Kolasinac. Jag tycker det här luktar stora framgångar redan nu. Vi håller dem som etta i Europa League. Everton, ja, det blir gruppspel. Kanske möjligtvis går vidare till en åttondelsfinal även här. Vidare till dig, Wille. Ja, det var ju fina ord från Simon och vi får väl se vad jag erbjuder. Men jag är lite inne på samma spår, kanske inte lika optimistisk, men jag kan väl börja med Man United.
och de tror jag tar sig till en åttondelsfinal. Men där tar det stopp. De får helt enkelt en för tuff lottning i åttondelen. Kanske ett Real Madrid. Vi får se helt enkelt. Chelsea då? Ja, möjligtvis en åttondelsfinal, kanske en kvart där också. Men längre än så blir det inte. Chelsea, de har ju erfarenhet och rutin och allting. Men nej, det tar stopp där. Tottenham då? Jag tror det blir tufft för de engelska lagen. Men möjligtvis tror jag att Tottenham tar en åttondel. Men möjligtvis, tyvärr Simon, så kan det bli att ni åker ut redan i gruppspelet. Men Manchester City då? Där har vi ett lag som också har det tufft i Champions League. Ibland till och med en tredje plats man får nöja sig med i gruppspelet. Och den här gången så tror jag faktiskt att City, de åker i gruppspelet. Jag har den känslan. Det känns som att City kommer att floppa i Europaspelet. Och, men jag kan ha fel också. Vi får se. Liverpool däremot. Där tror jag lite på en skräll. Inte för att jag tycker att Liverpool är bättre än de andra lagen. För det tycker jag inte. Men jag tror att Liverpool kommer att drabbas av ett speciellt syndrom som vissa engelska klubbar brukar fastna i. Och det är så att Liverpool är så nällade på den här Champions League-säsongen som väntar. De har först ett kval, men det kommer de ta. De har sen ett gruppspel i så fall. Och de kommer vara så nällade på det här gruppspelet, så de kommer att köra all in. Och därefter ta sig kanske möjligtvis till en åttondelsfinal. Vi får se. Därefter har vi ju Europa League. Och vi har ett Arsenal som egentligen på förhand skulle kunna gå, som Simon sa, till en final. Men jag tror nu att Arsenal inte kommer vara så speciellt sugna på Europa League. Så man kanske låter reservtruppen, om man får uttrycka det så, de som kanske spelar lite mindre, få chansen i Europa League och köra än mer på ett ligaspel. Men Everton då? Likadant där. En åttondel möjligtvis, men jag tror att rutinen i själva klubben, att Europa League-spel och Champions League-spel saknar man för mycket av. Så att det blir nog en åttondelsfinal. Man får nöja sig med det. Men det är inte fy skam det heller. Bara för att vi sitter här och pratar om lite hur det kan gå för klubbarna, så tycker jag vi hoppar över. Ska vi säga, ska vi tippa tabellen eller vad säger du Simon? Vi gör ett försök. Vi kanske ska ta det tillsammans, så vi börjar, vad ska vi säga, nerifrån upp. Ja. Så vad har du på en 20:e plats Simon? 20:e plats, ja, nu håller du till och med i micken, jag hoppas producenten hör här också. Men där har vi faktiskt valt nykomlingen Huddersfield, som inte har tillräcklig resurs för att klara av detta här. Man har inte gjort det man skulle ha gjort i transferfönstret heller. Jag tror tyvärr de blir sist. Jag måste instämma där med Simon att det är resurserna som spökar. Dessutom kanske erfarenheten att man är för tunna helt enkelt. Man är ett för tunt lag. Och det kommer inte räcka hela vägen för att kunna stanna kvar i Premier League. Nej, jag håller med dig. Nu satte jag mig lite närmare där också. Det är väl mysigt, vi behöver värma oss här. Ja, det är bara lite kallt. Det blir lite kallt. Men en 19:e plats, vad säger vi där? Det är inte lika varmt det. Nej, den är jättekall den också, för det innebär ju degradering. Och än en gång tyvärr en nykomling, och det är Brighton vi pratar om. Håller inte. Truppen är för tunn. Man är väldigt bra i Championship under hela säsongen, om man har varit i det i många år. Men nej, jag anser att det är för stor skillnad mellan de här två divisionerna. Det blir degradering helt enkelt. Jag sticker ut hakan och håller inte med Simon här. Så kan det bli. Jag kan ha fel. Vi får se efter säsongen. Men nu säger jag faktiskt Burnley. De har varit och skakat runt nedflyttningsplats så många säsonger och ibland lyft sig lite grann och kommer lite högre upp. Men den här gången är det tyvärr dags för Burnley. Det handlar lite om svag trupp och kanske inte jättebra fönster så här långt. Så att nej, Burnley näst sist. Ja, ja, det är synd om dem. Ja, det är det. Sista laget som kommer att åka ut då är det faktiskt tack och hej då för det walesiska laget Swansea, som har tappat två väldigt värdefulla lirare i Betafemi Gomis och Jack Cork. Man har ju visserligen lånat in
Tammy Abrahams från Chelseas akademi som gjorde det väldigt bra i Englands U21. Men det där håller inte. Man måste vara vassare på fönstret. Jag hoppas att jag har fel för jag gillar klubben. Det är kul med Walesis kultur i Premier League. Jag hade gärna sett dem där. Men då måste någonting hända innan serien drar igång. Det har de inte gjort än. Jag håller med här också. Det är Swansea som åker. Tyvärr säger jag också, för att det är ett roligt lag. Och Walesis kultur i Premier League också spännande. Dessutom så har vi även Martin Olsson i laget. Och det är alltid kul att det går bra för våra svenska lirare ute i Europa. Men man har tappat Jack Cork och Buffett Timpe Gomis. Så att, nej, man har inte fått in den spetsen än. Och jag tror inte man får något bättre än så heller. Vi hoppar vidare. Vem klarar sig med nöd och näppe då? Ja, det är faktiskt den klubben du nämnde som näst sist. Och det är Burnley vi pratar om. Jag tror det är Cork-effekten. Bara för att man har värvat in Cork och även Jonathan Walters så är det rutin, duktiga Premier League-spelare i en tunn Burnley-trupp. Jag tror det här kan räcka faktiskt till att klara sig med nöd och näppe. Nöd och näppe säger jag Brighton. Jag sticker ut hakan och säger Brighton. Kuststaden i söder. Alltid trevligt. Men jag tror det handlar om att Brighton lyckas. De lyckas fixa kontraktet. Duktig tränare. Och någonting säger mig att de skräller sig och fixar kontraktet. Jag vet inte varför, men de klarar sig kvar. Vad säger vi efter Brighton? Ja, vad blir det för position? Det är 16:e plats. Ja. Vad ska man hitta där som ett lag som inte håller riktigt men klarar sig ändå? Jo, jag tror det blir Watford faktiskt. Man har en ganska tunn trupp men får ändå ut det där lilla extra ur truppen för att precis klara sig. Watford får 42, 43, 44 poäng där någonting. Och det innebär att man klarar sig precis helt enkelt. Där säger jag West Brom istället. Visst, har ett bra lag. Men jag tycker att truppen börjar bli lite tunn. Och man har inte riktigt den bredden längre. Dessutom som jag nämnde, Darren Fletcher stack till Stoke. Han hade ju rätt mycket rutin med sig. Så jag tror West Brom, de klarar sig kvar, men det blir ingen succé. Jag har ju alltid varit likadan när det gäller West Bromwich under många år, men alltid blivit bitchlapper kan vi kalla det för. Men de har alltid varit bättre än vad man tror att de ska bli. Så att, det blir kul att följa faktiskt. Vi ska dock lägga till där att vi hade ju faktiskt West Brom ganska högt upp i början av starten förra säsongen. De var uppe, vad var de egentligen? I topp 5? Ja, de blev ju 10, men de var väl uppe och smekte på topp 5 i alla fall. Ja, nästan till faktiskt. Höll ju där 7-8-9 väldigt länge. Tappade lite mot slutet, blev 10. Men 10 i Premier League, det är ju riktigt bra faktiskt. 10 däremot, det blir inte nästa lag i tabellen utan en 15:e plats, om inte jag minns fel. Jo, det är det. Det är faktiskt klubben som gick upp till Premier League. Det är Newcastle. Man har förlorat Anita, men man har tagit in Atsu. Plus minus noll. Man har en bra klubb redan sedan tidigare. Man har Benitez som tränare. Nej, men jag tycker det här håller faktiskt. Jag är inte lika med på noterna där. Jag har faktiskt tagit Newcastle högre. Okej. Men det kommer vi till senare. För först kommer Crystal Palace. En klassisk klubb. Men samma där tycker jag. Ja, de är ju harvar i mitten alltid. Och plus minus noll på kontot just nu på transfer och sådär. Så jag tycker nej, det har inte hänt så mycket. Jag tror en 15:e plats räcker gott och väl för dem. Ja, och du nämner det. Det är Crystal Palace som jag har på 14:e plats. Det är lite pest eller kolare mellan de två klubbarna kan jag tycka. Men det man ska ta med i Crystal Palace fråga här är att man faktiskt inte har värvat en ersättare till Mandanda som nu stack till Frankrike igen. Viktig kugge i klubben. Och jag tror att man kommer att värva en ny målvakt innan serien drar igång här. Man har en vettig trupp med Zaha och company sedan tidigare. Plus att man då har värvat in eller lånat in Loftus-Cheek från Chelsea. Som jag tror kan spela en nyckelroll i klubben här. Men som sagt, bättre än 14:e plats blir det inte. På 14:e plats? Ja. Då har vi bytt. Utan då kommer mitt Newcastle som vi snackade om. Så vi har bytt platserna där.
anledningen till att jag har börjat få mer respekt för Rafa Benitez. Tycker han har gjort det bra i Newcastle så här långt. Dessutom så har jag alltid gillat och tyckt han var lite spännande, den här värvningen Florian Lyon som de har fått in. Dessutom en Christian Atsu på det. Jag tror dessutom att Rafa Benitez har någonting i rockarmen som man kan plocka fram. Ja, precis innan starten och få in någon spelare till. Jag sätter Newcastle på 14:e plats. 13:e plats, Simon. Vad har vi där? Ja, vi har ju tippat ganska lika hittills. Vi har ju vänt på det bara. Men då har jag faktiskt satt ganska så stora West Ham. Man har underpresterat egentligen från förra säsongen. Där man fick en 12:e plats. Nu blir det en 13:e plats den här säsongen. Det blir ingen förbättring. Jag tycker inte man har gjort någon speciell värvning heller inför den här säsongen. Vilket jag tycker man borde ha gjort när man har underpresterat som man har gjort förra året. Man har förlorat en av Valencia. Man har tagit in Pablo Sabaleta. Ja, det är lite rutin. Nej, det räcker inte. Jag tycker det är dåligt på transfermarknaden för tillfället. De måste lyfta sig. Istället så har jag satt Stoke. Klassiskt mittenlag. Ja, det kommer inte hända så mycket på vindarna uppe i norra England. Och nej, man får nöja sig med det. Är likadant där. Det har inte hänt så mycket i transferfönstret hittills tycker jag. Men det kan alltid hända. Men oavsett så känns det som att ett Stoke hamnar där runt en 12-13 plats. På tal om 12:e plats. Vad har vi på en 12:e plats? Ja, då har vi tagit samma klubb som B12 förra året. Och det var ju egentligen en underprestation när man vann året dessförinnan. Och då fattar ni många att det är Leicester som jag pratar om. Klubben lyfte sig väldigt starkt mot slutet där. Man låg länge med i nedflyttningsplatserna. Men nej, det blev inte mer än en 12:e plats. Man har inte materialet till det helt enkelt. Jag säger Watford. Stick ut hakan igen. Visst, den är rätt vågad, kan jag erkänna själv. Men jag tror att Watford var ju på väg att åka käpp åt helsike nästan. Förra säsongen. Men jag tror man lyfter sig. Man hittar tillbaka till gamla anor. Där man var ett klassiskt mittenlag några säsonger efter man gått upp i Premier League. Och jag tror man gör så också. Och man har ju faktiskt, ja, helt okej. Sådär, lag på pappret ändå kan jag tycka. Så absolut. Watford skräller. Ja, det kan man ju lugnt säga att du tror på. Det ser jag också som en jätteskräll. Jag hörde ju dem rätt långt ner i tabellen. 11:e plats då. En acceptabel Stoke-position kan jag tycka. För det är där de blir. Man har värvat in vad var det nu? Darren Fletcher. Kommer att spela en stor roll rent rutinmässigt. Men det är väl inget man kan hylla avsevärt mycket i ett Stoke som ändå har ett hyfsat lag på pappret redan sedan innan. Så att nej, jag hade gärna sett någon mer nyckelposition. En ny Peter Crouch på anfallet kanske. En lite yngre sådan som kan skalla in bollarna. Så att men vi säger en 11:e plats på Stoke. 11:e plats, Leicester säger jag. Men visst, Stoke är inte heller så dumt att sätta som 11. Men jag sätter då Leicester som sagt. Jamie Vardy, inte lika lysande som förr. Oj, nu ramlar korten ut här. Vi ska inte riktigt korta någon än, men vi kommer till det. Ja, var var vi? Jo, vi var på Leicester. Ja. Jamie Vardy, ingen succé. Man kanske får behålla Riyad Mahrez, men ja, det kan bli en Arsenal-värvning där också, vem vet. Dessutom har man fått in en Vicente Iborra som jag har alltid tyckt varit ganska bra i Sevilla. Lyckas han i Premier League, det är frågan. Men lyckas han, man får behålla Mahrez och kanske en Jamie Vardy som stöter in några bollar. Ja, då kan det nog ändå kanske till och med räcka till en 10:e plats. Men vi får se. 11:e plats tycker jag känns rimligt just nu. Ja, men varför inte? Nu blir det hack i skivan kändes det som. Men nej, men jag kan ju väl hålla med i det. Vi är väl rätt lika i tankegångssättet där. Frågan är bara det där med Mahrez som du själv säger. Jag är lite rädd för att han kommer att gå till en större klubb. Han är ju bättre än vad Leicester är helt enkelt. Så att men det blir tufft. Där är många dagar kvar man ska försöka behålla honom med. Absolut. Men om vi hoppar vidare och lämnar Leicester. Vad säger du då? Ja, då säger jag 10:e platsen. Då är det mitten i tabellen och då är det Southampton. Det känns som att de har
Ja, de har liksom en riktig parkeringsplats där liksom. De ska vara i mitten alltid. Och det kan jag tycka är jäkligt bra gjort, förlåt för jag svär, men det är bra för att vara Southampton. Man har inte gjort några direkta värvningar, man har till och med förlorat Coco Martina och Jay Rodriguez. Men på något sätt så ankar man ändå sig fast i mitten, och det gör man även detta åt. Jag kan bara hålla med Simon här. Man har tappat Jay Rodriguez, som jag kanske tycker sticker ut mest. Men det spelar ingen roll, man har andra som täcker upp. Och man ankar sig fast i mitten, och det gör man alltid om man lyckas år efter år. Tiondeplatsen känns väldigt rimlig för Southampton. Bara för det hoppar vi vidare. Niondeplats, det är lite hetare. Lite hetare får vi nu absolut säga, för det är rätt mycket mer pengar vi pratar om egentligen när det är niondeplats kontra en tiondeplats i Premier League. Dock inget Europaspel. Och här har jag en klubb som du redan har nämnt på pappret lite längre ner på tabellen, och vanligtvis hade jag också sagt det, men nu sticker jag faktiskt ut hakan. Det gillar vi. Härligt. Jag säger faktiskt West Bromwich denna gången. De har ju faktiskt gjort klart med Jay Rodriguez, som jag tyckte faktiskt gjorde en väldigt fin säsong efter korsbandsskadan i Southampton nu. Och han kommer att spela nyckelroll i ett West Bromwich som alltid är defensivt duktiga. De har alla kapaciteter för att nästan tillgöra, släppa in minst mål i tabellen hela tiden. Det blir en nionde plats här. Trevligt, trevligt. Nia. Där är jag inne på samma West, men inte West Bromwich, utan istället ett West Ham. West Ham, det kanske också lite sticker ut hakan. De har inte varit så jättebra förra säsongen till exempel. Men tittar vi den här säsongen så är det en ny säsong. Man har fått in en Pablo Zabaleta. Visst, han är inte sina bästa dagar längre, men jag tror ändå han känns som en bra figur för West Ham. Dessutom kanske man får in en Olivier Giroud från Arsenal. Vem vet? Men möjligheten finns. Kanske någon till. Får man in ett sådant lag så tror jag absolut man kan anka sig fast på en nionde plats. Nia till åtta. Ja, det får jag också det till. Och där vill jag faktiskt ta fram skrällkortet. Ett gult kort som många fotbollsspelare känner igen. Och där vill jag faktiskt hylla Bournemouth, som har gjort det väldigt bra. Jag tippade dem faktiskt så att de skulle åka ut förra året. Och då klämmer de till med en mittenposition. En nionde plats, om inte jag minns helt fel. Och som sagt, det blir inte sämre detta året. Inte när man värvar Jermaine Defoe och lite annat smått godis till den här säsongen. Nathan Ake kommer att spela stor roll också. Så att, och inte minst Begovic. Det är rutinerade lirare vi håller på med här, som kommer spela stor roll. Det blir en fin mittenposition helt enkelt. Jag kan bara hålla med. Bournemouth, där tar vi fram skrällkortet. Alltså, jag väntar med mitt dock, men jag håller med om att det är väldigt bra skrällkort att ta fram. Som Simon nämner här så har man Begovic, Defoe och Ake. Väldigt bra lirare. Och kanske man får in någon till. Fönstret har inte stängt än, så att vem vet. Och får man in någon till, kanske man skulle kunna nosa på en sjunde plats. Men det ska nog mycket till. Men man vet aldrig. Fotboll är fotboll. Bollen är rund. Och bollen är rund. Och då går vi vidare till en sjunde plats. Mm. Där är den väldigt rund. Det är ju nästan så pass rund så att här har de ju haft VIP-plats på den här sjunde platsen i många år. Och då är det Everton vi pratar om. Tappade Lukaku, kommer nog tappa Barkley också. Men han har gjort det jäkligt bra på transferfönstret, och det är faktiskt där jag vill hylla ett lag. Och det gör jag genom att visa det gröna kortet för en gångs skull. Och här har man faktiskt hittat snabba ersättare i klassen, Pickford, allt möjligt. Och det är exakt det man behövde i klubben. Och det kommer ge dem en ny sjunde plats och därmed Europaspel till nästa år också. Trevligt, trevligt. Men jag kör inte Everton, utan jag har en annan Liverpool-klubb. Ja. Liverpool har vi på sjunde platsen. Och då plockar jag fram det röda. Precis som klubbens färg är rött, så är det en utvisning. En riktig flopp väntar för Liverpool i ligaspelet. Det var som jag var inne på innan, att
Liverpool kommer vara heta i Europaspelet. Men kommer man orka med så mycket matcher med både Champions League-kval, gruppspel, möjligtvis kanske att man avancerar sig vidare, ligaspel, cupspel. Alltså jag har en känsla av att Liverpool, de kommer inte hänga med i detta tempot. Så de kommer inte orka med alla de här matcherna. Det blir så att de är för heta på gröten i Champions League och därmed missar viktiga poäng i Premier League. En sjunde plats. Sjätte platserna. Nej, men det är, du säger det egentligen redan nu. Jag visar också fram mitt floppkort, det sista kortet i kortleken här. Och än en gång är det sjätte placerade Liverpool vi pratar om då. Jag tycker man har agerat väldigt märkligt på transferfönstret. Även om man har gjort en fin värvning i Roma-spelaren, vad heter han nu? Mohamed Salah. Salah, precis. Helt rätt. Fin värvning, men en spelare som man faktiskt inte behöver jättemycket. Man har redan tillräckligt mycket bra lirare just på den positionen. Det har man däremot inte på målvaktsfronten eller i backlinjen. Vilket jag kan tycka man borde lägga pengar på redan från början. Vilket man inte har gjort. Det är en flopp. Stor stark flopp. Ett rött kort. Varför gör man den här värvningen egentligen? Jag menar som du säger, man skulle behöva en ny målvakt framför allt. Ja. Och så har man ju hur många som helst som Coutinho och allt vad de heter på de här positionerna. Mm. Det är ju märkligt. Och Klopp brukar vara den som är rätt så... Han är hjärnan. Han är så hjärnan. Konstigt beteende faktiskt. Konstigt. Men vi får se vad som händer. Din sjätte placering då? Där har jag Everton och där vill jag plocka fram det gröna. Jag hyllar klubben. Mm. Jag hyllar dem för att de agerar så himla smart på transferfönstret. De var ute ganska tidigt och plockar och roffar åt sig ganska bra spelare. Man plockar hem Wayne Rooney igen. David Klaassen är en sån spelare som det känns som Everton, en riktig Everton-spelare i sig. Och ska jag vara riktigt ärlig så gjorde jag den här värvningen flera gånger om när jag spelat Everton på FIFA. Och han var alltid med i laget, David Klaassen. Och nu hände det. Det är du som är hjärnan. Det är jag som är hjärnan i Everton. Så absolut. Everton tror jag är mer på gång. Jag tror inte de är nöjda. De har ju plockat in lite andra lira också. Och nej, det kommer att hända mer. Bland annat Jordan Pickford är ju också en lira de fått in. Så att... Ja, vi får se mer där. Och det kan till och med bli så att bara för det får vara lite extra generös. 2-in-1. 2-in-1. Ett varningsfinger för Everton. Ja, det är vackert. Det är vackert. Ja, det är väldigt vackert. Jag kan inte mer än hålla med dig. De har gjort det väldigt bra. De har gjort det helt galant. Det är exakt så en klubb ska agera på marknaden. Tidigt, hinna träna sina nya lirare. En månad kvar till matchstart. Det är underbart. Riktigt underbart. Underbart? Ja, det är nästan... Nej, jag vet inte, ge dem en floppstämpel. Men femteplacerade Tottenham vill jag faktiskt säga det kommer att bli. Man har ju agerat på det sättet. Man har behållit klubben som man tror på och det är... Absolut inte något fel på det, för det är exakt så, det är de bästa värvningarna. Det är att behålla Kane, Eriksen, you name it, allihopa, Alderweireld, Dembele. Vi kan fortsätta. Men nu snudde de Kyle Walker rent ekonomiskt. Och det är, för 550 miljoner svenska så är det ju kalas. Men Kyle Walker är en nyttig lirare. Så att det är en tung förlust. Däremot har man en fin ersättare i Kieran Trippier som faktiskt ersatte honom väldigt galant också. Så att jag ser det ju inte som ett problem. Men problemet i Tottenham är att man inte har värvat någonting. Och det är ändå bara en månad kvar. Och det är alltid samma visa. Varje år in ut. Det är pisstråkigt alltså. För det är nu man ska göra exakt som Everton. Man ska värva in de nyttiga nyckelspelarna. Inte breddspelare som... Sissoko, alltså kom igen, vakna. Hur kul är det att ha honom i laget? Han är ju skitdålig. Du kan inte ta in honom i en åttondelsfinal i Champions League och tro på att han kommer göra ett hattrick. Nej, det funkar inte. Nej, nu vill jag säga en Isco-värvning. In med honom, eller ta tillbaka Gareth Bale. Punga ut en miljard igen. Så är vi plus minus noll igen. Ja, nej, det blir en femteplats. Jag tänker lugna Simon här. Ja, tack. Jag förstår att frustration när man är supporter till klubben och det inte händer någonting på marknaden. Klart man blir frustrerad. Jag har själv varit i samma sits, jag som Arsenal-supporter.
Men jag lugnar Simon. Det blir ingen femteplacering för Tottenham. Utan istället så blir det ett annat lag som jag anser floppar. Det är Manchester City. Det är så att visst, det är mycket rykten, mycket snack och det gillar alltid jag. Men är det inte så att Sergio Aguero egentligen inte riktigt trivs i England överhuvudtaget? Han har snackat om att familjen inte riktigt trivs längre och att han vill bort. Och jag tror det kommer att hända. Han kommer att lämna Manchester på grund av familjen. Och jag tycker ändå City, de har lyckats få bort ganska många spelare som inte tillfört så mycket i laget. Men är det inte för många spelare egentligen man pungar ut och inte ersätter? Dessutom så är jag lite skeptisk till Pep Guardiolas fortsättning i City. Så att nej, en femteplats. Jag kan ha fel, men jag sätter dem femma. Du sågar dem totalt. Det gör jag. I ligan. Det gör jag. Lite intressant. Mycket intressant, men det känns som deras år att floppa. Jag hoppas nästan att det är väldigt många City-supportrar som kollar på den här filmen nu. Vi kanske får lite mothugg. Ja, men de kommer ju lätt mejla dig alltså. Jag väntar på det. En fjärde plats kanske då. Ja, men vi fortsätter på Manchester-frågan här. Men jag vill nog ändå hålla City högre. Så att jag tar först och främst Manchester United där. Man måste väl ändå säga att man underpresterade förra året. Man hade Zlatan. Och då målas det upp direkt. Ja, det blir seger. Det blir seger, garanterat. Man har Mourinho, the one. Men så blev det ju inte. Det blev en femteplats. Eller nej, en sjätteplats till och med. För det var ju Arsenal som blev femma. Så var det. Men man fick ju Champions League-platsen som jag tror man kommer satsa mer på. För att man inte har varit där lika länge. Nej. Inte de senaste åren. Så att nej, det är där man lägger krutet och då får man vara nöjd med en fjärdeplats när det är så pass hård konkurrens. Så kan det vara. Men du Simon, nu kommer ditt Tottenham på en fjärdeplats. Det blir en Champions League-placering. Det här är jag blivit nöjd med. Det förstår jag. Man har ändå behållit stora delar av lag förutom en viktig Kyle Walker. Och transferfönstret är inte stängt än. Jag tror ändå man får in någon typ av spets innan fönstret stänger. Så att, sen har man ändå varit rätt så bra för säsongen måste man säga. Väldigt bra. Så att en fjärde placering. Ja, alltså en fjärde placering är ju på pappret en väldigt fin säsong då med tanke på att man då också har Wembley som hemmaplats. Så att det får jag väl ändå säga att det hade jag varit väldigt nöjd med. Tredje platsen däremot, det kommer nog Arsenal vara väldigt nöjda med också tror jag. Återstår det väl fortfarande om Sanchez gick eller vara i Arsenal här. Den frågan kommer nog ställas många gånger till innan säsongen drar igång här. Men man har ändå värvat Lacazette som en fin, om inte ersättare så är det en jäkligt fin värvning. Så att, och sen har det sett ut, det är precis som du hyllar Tottenham på försäsongen så har Arsenal också varit starka. De är där. Man har även värvat in den bästa ytterbacken i Bundesliga förra året, det vill säga Kolosinac. Så nej, det ser lovande ut. Men en tredje plats. Mycket lovande. Jag säger Arsenal där också. Mycket som det Simon säger. En Lacazette på det. Kolosinac. Och så får man troligtvis behålla en Sanchez och Bellerin på det. Som är väldigt nyttiga och väldigt viktiga. Man kommer vara hungriga. Efter misslyckande. Så att absolut Arsenal kommer vara med och fighta. Så jag tror som jag sa innan att man kommer lämna Europa League-spel lite utanför dörren. Och istället satsa på att ta sig högre upp i tabellen. Och du säger egentligen det själv, högre upp i tabellen. Ja men satsar man då på Premier League, man får behålla framförallt Bellerin och Sanchez. Kanske Özil också då. Ja men då ser det ju riktigt lovande ut. Och då tror jag det är helt rätt att man satsar på endast ligan. Och då börjar klockorna ringa, då kan det mycket väl bli en etta. Alltså att man vinner serierna. Så att nej. Det har varit fint. Mm. Där man firat veckorna långa. Det hade inte jag. Okej, andra platsen då? Ja, nej, jag vill ju inte vara lika hård som du har varit för Citys del. Det är här det blir. Det blir en andra plats. Jag vill nog ändå, även om Agueros
absolut stora förtvivlan att han vill ju lämna klubben, det märker man tydligt. Men jag tror Pep Guardiola med hans rutin får ut nästan max. Han blir nog nöjd med andra platsen ändå, tror jag. Och nej, det är ju inte så mycket mer att säga där. Man har fått in Bernardo Silva och Kyle Walker, vilket är nyttiga spelare. Men hade man då förlorat både Iheanacho och Aguero på det, så har man helt plötsligt ingen fullgjord anfallare. Så att nej, återstår väl att säga där. Men en andra plats. Andra plats, säger du det? Jag säger andra plats Chelsea. De lyckas inte riktigt försvara ligatiteln. Dels för att man tappar en Diego Costa som är väldigt viktig i anfallet. Vem ska nu göra målen? Kan det bli en Alvaro Morata som kommer in? Men det är också frågan. Fortfarande mycket frågor kring Chelsea. Och det kan både bli upp eller ner beroende på om man får in någon spetsvärvning i anfallet. Mycket intressant. Och det intressanta är också om Antonio Conte kommer orka hålla lågan uppe. Vi får se. Ligatiteln, vem tar den då? Ja, alltså nu är vi där igen. Jag tror det blir andra året i rad faktiskt. Det är London och det är Chelsea, tyvärr. Jag vet att en människa kommer bli väldigt nöjd när jag säger det i alla fall. Minst sagt. Men nej, Conte får ut sista krämen och sen lämnar han efter den här säsongen, tror jag. Då blir det landslagsträning då helt enkelt. För någon typ Brasilien eller Argentina helt enkelt. Så att nej, ett år till i Chelsea och då blir han etta helt enkelt. Men du nämner det själv, Diego Costa har lämnat. Man behöver en ny spetsanfallare. Jag tror det luktar Morata faktiskt. Det låter väldigt kloka ord det där. Men ligatiteln, som jag säger det, Manchester United. Det är också lite sticka ut hakan. Man tog en sjätte placering. Och man har ändå fått behålla stora delar av truppen. Jag räddar dig nu. Du räddar mig alltså. Det känns väldigt bra. Eller hur? Det kanske behövs. Vem räddar Mourinho? Jo, Romelu Lukaku. Han kommer skjuta in många fina baljor. Kanske det blir en Zlatan till vintern. Vi får se. Ja, det är många har man spelat ihop laget bra och allting en säsong, så kanske det kan lossna den här säsongen. Jag snackar väldigt mycket just nu, känner jag, men det kan faktiskt hända. Ja, alltså ja, dina tankar är väl inte helt fel, men jag tippar United 4, du tippar dem 1. Det är rätt så stor skillnad. Lukaku har gjort 4 mål på, vad är det, 25 matcher i mot topplag, ska vi nämna. Då måste Mourinho börja trolla lite nu här, om det ska bli en Lukaku-effekt här. Men nej, jag vill inte bomba den värvningen helt. Jag vill inte bomba Lindelöf. Men jag tycker fortfarande inte man har gjort den riktiga nyckelvärvningen än där. Om vi verkligen ska dra ut på det. För man har blivit av med kanske Zlatan, får vi väl ändå säga. Absolut. Man har blivit av med Rooney. Det ryktas att Chris Smalling skulle lämna. Ja, men helt plötsligt är det bara byta roller. Lukaku går in och täcker för både Rooney och Zlatan, medan Lindelöf går in och täcker för Chris Smalling. Det är plus minus noll. Kanske till och med mer minus. Nej, jag håller inte med. Du håller inte med. Och jag förstår dina tankar. Tittar man på Romelu Lukaku, så gjorde han så många mål som krävdes för att Everton skulle ta de poängen. Tar man bort hans mål från förra säsongen, så har Everton fortfarande lika många poäng. Men visst, jag tror det lossnar nu än mer i ett United där han får bättre spelare runt omkring sig. Vi får se. Ja du Simon, det börjar bli lite småkallt här, eller hur? Ja, nej, nu börjar vi värma oss lite. Det kommer bli en stekhet säsong och nej, det är för kallt nu. Vi måste gå och bada. Vi får bada och ta den lilla varma därifrån. Så kör vi. Vi önskar en fortsatt trevlig sommar. Ja. Och tackar för oss. Ha det gott. Ha det gott.